Hej allihopa och välkomna till ett nytt video. Idag är det så att vi ska göra en squadbuilder på mitt nya lag inför Weekend League. Så vi ska göra en squadbuilder på det laget. Vi ska sedan öppna, vi ska gå in här och visa. Eller jag ska gå in och visa, vi ska öppna sånt där garanti community team of the season pack. Sen har jag lite andra packs jag också ska visa som jag har öppnat under veckan typ och så. Så här blir en video där vi gör vår squad, öppnar lite packs och så ska jag visa några andra packs som är riktigt sjuka. Men jag tycker så här, vi kör packsen senare, vi börjar med squaden direkt och jag ska göra en squadbuilder helt enkelt. Jag ska spela Weekend League den här helgen. Det var länge sedan jag gjorde det och jag tänker nu när det kommer bra tots och så ska jag spela Weekend League. Och ni ser här, det här är de spelare som jag inte kommer ha i laget. Till exempel, Balotelli kommer inte ha laget, han har blivit nobbad faktiskt. Och så här ser hans stats ut då. Han har varit riktigt bra för mig och har haft honom ungefär under hela FIFA. Sen med PRS, Orosic, det är de jag tänker ha på bänken. Sen Gnabry kommer jag kanske ha i laget. Det beror, alltså jag håller på att fortfarande tänka lite så här. Jag fixar McGeady, jag kanske har han istället för Orsic. Jag ska testa nu i de första matcherna. Men vi kommer ställa upp med en 4, vad var det, 4-3-2-1. Och vi linar upp först med vår målvakt som vi har haft ungefär ganska länge. Eller ungefär, vad säger man, väldigt, vi har haft han väldigt länge. Det är Ederson helt enkelt. Och han, jag tänker så här, det är inte värt att köpa en ny målvakt nu snabbt innan Weekend League. För jag spelar in detta på fredag morgonen. Ska precis börja spela mina matcher. Därför känner jag att det är ett starkt, ditt val att köra Ederson. För jag har haft han länge, jag vet att han är bra för mig och så. Och vi kör en handske på honom. Sen kommer vi ha två mittbackar och den första är från Frankrike. Det här är nog den sämsta i vårt lag, det är Theo Hernandez. Eller Lucas, eller vad heter han, Theo Hernandez? Eller är det Lucas Hernandez? Lucas Hernandez, Theo Hernandez är från Milan. Lucas Hernandez kommer gå rätt in, vi har en match med honom. En ganska upp i mittback som egentligen inte är jättebra. Men jag har lite planer på hur jag ska göra med det där. För just nu måste jag ha honom för kemin och så. Men vi har också en annan mittback som inte är från Frankrike utan är spansk. Vi har haft han länge och det är ikon Fernando Hierro. Så här, backlinjen är det jag känner att jag behöver uppgradera. Men ifall det här inte funkar så är jag ett annat alternativ. Men jag kan inte visa det nu. Jag kommer berätta det sen. Hierro är 108 matcher, jag tycker han är sjukt bra. Vi kommer fortsätta med honom. Så då ställer vi backlinjen så här. Ederson får 8 i kemin. Som vänsterback kommer vi fortsätta. Oj, vi kan ta bort den här. Kommer vi fortsätta med Davis. Jag har haft han sjukt länge. Davis är stabil, jag vet inte. Det finns ju typ ingen bättre vänsterback i Bundesliga. Eller jag så här, jag är nöjd med Davis helt enkelt. Vi kanske uppgraderar han när Tots kommer. Det är samma här, jag kommer uppgradera Hernandez när Tots Bundesliga kommer eller så. Vi kanske har högerbacken också som jag nyligen har skaffat in så några kanske vet. Det är Liner. Jag gjorde Bundesliga ligas SBC tror jag man säger. Och vi skaffar hem Liner. Ett sjukt bra högerbackskort. Har som sagt bara spelat två rivals matcher med de flesta av de här. Men Liner, en stabil högerback tror jag som kan vara riktigt bra. Sen kommer jag linea upp med lite mittfältare. Vi kommer ha Eggstein som var första. Sen kommer vi ha en CDM och en CAM också. Här är mitt mittfält helt enkelt. Vi har Littmannen som har varit lite så där. Vi har haft han i 43 matcher nu. Han har varit helt okej, han har blivit bättre på sistone. Så vi kommer köra med han. Om han är dålig kommer vi kanske ta in Özil, behövde eller någon annan ikon eller någonting. Sen har vi Eggstein som jag också köpte ganska billigt. Ser ut att vara en bra serie. Och som sagt, jag har inte jättemycket coins nu. Så vi kör så här. Sen har vi en Babu också som är sjukt sjukt bra. Alltså en riktigt bra serie. Bland de bästa serien som jag använt i år. Eller det är nog den bästa. Så en Babu har vi där och han kommer vara kvar i laget länge. Hans pace ball, det är något som är riktigt riktigt bra med den. Han kan jobba ner som, alltså det är så bra för han kan jobba ner som högerback och vänsterback ifall Line eller Davis gör bort sig. Jobba ner sen och tar deras position ibland. För han är egentligen ytterback så han är sjukt bra. Sen har vi en vänster forward som är Perisic. Det är samma med där, jag väntar på att Bundesliga Tots ska komma så jag kan uppgradera dem här. Och Perisic stats, jag har haft en så supersub, det är därför. Men alltså egentligen ett bra kort. Kanske lite långsam. Eller 89 pace, jag har boostat pacen. Så han borde vara snabb. Men vi kommer spela med Perisic här i, innan vi köper, innan Tots kommer då. Vi kan byta in som sagt, vi har supersubs. Annars kan vi köpa den här stubben, Diaby tror han heter. Diaby från Leverkusen tror han heter. Eller Leverkusen tror han spelar i. Då är det inte den här Diaby, vart är han? Jag tror det är han här. Ja, här har vi Diaby. 85 rate of future star. Alltså så här, kanske inte ett jättebra kort men vi kan testa honom ifall Perisic är dålig. Sen tror jag ni vet vilken forward vi har som vi har grindat ihop i våra senaste videos. Och det är Thuram faktiskt. Jag kommer faktiskt starta med honom. Så här, ifall det går skitdåligt så kommer jag bygga om laget. Ta in Balotelli igen och fixa med det. Men Thuram har spelat en match med honom. Han gjorde två mål i Rivals. Och han känns bra än så länge. Många har sagt att han är dålig. Men vi kommer testa honom. Se ifall han är bra.
Sen har vi faktiskt en höger ytter som är så här, en lånespelare nu. Men jag fick Luis Figo så här. I 7 matcher. Då är det lika bra att börja använda honom. Inget jag kommer använda sen. Sen har jag Gnabry som jag byter in så länge. Och sen Totskommer kommer vi ta in en bättre såklart. Eller köper vi Gnabry in form eller så. Så ni fattar. Och det här är faktiskt laget vi kommer spela med i Weekend League. Inte det bästa. Men det är liksom in progress på... vad säger man? Det kan bli bättre helt enkelt. Alla har full kemi. Förutom då Littmannen, Figo och Ederson. Littmannen kan jag fixa så att han blir CDM sen. Eller CM, det kan jag fixa senare. Men jag ska visa också mina taktiker innan vi upp... Eller nu kanske så här. Nu är det garantipacket. Kanske jag får något sjukt nice. För jag vill ju ha... Alltså jag vet inte vilka... Mukiela hade varit galet att få in. Det är ju typ han man vill ha mest. Eller Joao Gomes eller så. Vi får se vad det blir. Men en 4-2-3-1 kommer vi spela. Vi kommer ställa upp Thuram som forward, Perisic, Littmannen, Figo. Ni ser så här. Så, jag tror det kommer gå bra faktiskt. Vi får se om jag spelar alla Weekend League matcher. Jag har inte spelat en hel Weekend League på hela FIFA 20. Så det kan gå dåligt liksom. Vi får se hur det blir. Men vi har 140k till ett kommande projekt och lite sånt. Och ni ser, det sker jag fått en SPC. Inget jag kommer göra. Samma med Trippier. Det är jätte overpriced. Och typ Liner tycker jag är mycket bättre och så. Sen har den här kommit, garanti kommer ju ut i TOTS. Det är den vi ska göra. Jag gjorde en TOTS uppgradering igår, fick en 77 rated och så. Så, vi ska gå in här, jag har redan fixat allting. Och vi ska bara enkelt lämna in den. Vi packar ju Williams. Jag tror inte ens jag har det på video, men jag har packat Williams. Sen har vi random lite spelare som jag har bara packat här. Typ alla är untradable, så. Vi lämnar in den här, vi behöver inte snacka mer om det liksom. Vi lämnar in den, jag har även ett annat pack som vi ska öppna. Sen ska jag även visa lite packs jag öppnade för några dagar sedan som var riktigt, riktigt sjuka. Så det kommer nog stå på titeln om inte vi får något i de här packsen. Kommer det stå på titeln att vi fick sjukt bra spelare där. Vi börjar med 83 plus. Jag tror de här är ändå bra. Det är ändå en 83 plus. Den är jättesnabbt till gratis. Hoppas vi på en walkout. Ska vi se. Det är en border. Det är ingen walkout. Argentina. Jag tror det är Lautaro. Nej, det är... Och vad heter han? Gomes från... Atalanta. Ändå helt okej, 85 rated. Så han kommer slängas in i en SBC antagligen. Vi ska se här. Oj, vad händer? Så vi skickar han till klubben. Nu kommer vi till ögonblicket ni alla väntar på. Vi ska öppna det här packet. Spelare från Communities Team of the Season. Vi ska gå in här. Kolla vilka som finns. Alltså så här, more new players. Ska gå in här och kolla. Det sämsta vi kan få är Leno. Och jag skulle ändå, jag är missnöjd med honom. Men han passar ändå in i laget. Så det är lugnt, sen kan få Lucas Leiva, den är hemsk skulle jag säga. Men mest vill jag nog ha Moses, Simon eller Simon säger man. Mukiele vill jag nog mest ha av alla, vi ska se vad det finns för fler. Zahad varit sjuk, Filippa Andersson har varit sjuk. Thiago har också varit ganska nice faktiskt. Och sen Joao Gomes såklart, så det finns några bra spelare. Och jag känner så här. Vi gör ett snurrpack, vi lägger nosepacket, ett snurrpack och så kom igen nu. Kan vi få något riktigt, riktigt nice? Det hade, vilken flagga vill vi ha? Vi vill ha typ England. England eller jag vet inte. Brasilien. CDM. Det blir en Casemiro. Nej. Och jag tror... Nej, Lucas Leiva. Ja, den där är riktigt dålig. Alltså, det är typ den sämsta man kan få. Jag tror det skulle bli en Casemiro, vilket hade varit helt okej. Men en Lucas Leiva. Inget jag kommer att använda. Men ett helt okej kort. Man slängs nog in i en SBC. Jag gjorde SBC:n gratis, så det var ju värt det, men... Lucas Leiva, det där var ganska dåligt, men... Det är så här, det är lugnt, för... Nu ska jag visa de här packs jag öppnade för någon dag sedan, ska ni få se det nu, för jag spelar in med kamera och allting, och det var ganska sjukt faktiskt. Tre spelare 80 plus då. Det här är det jag gjorde de här SBC:na jättesnabbt. Okej, det är en border, jag tror det är, eller vad säger jag? Det är en walkout tror jag. Men det är en walkout, vad håller jag på med? Nej, Godin! Godin till of the season! Nej, oj! Alltså jag var helt borta där, jag visste att det var en team of the season men jag kom inte fram till det. Men det var walkout team of the season, Godin! Det där är helt sjukt! Vi gör så här, vi öppnar packet, vi kör en snurr. Alltså England finns, man vill ju ha England för Philips men det finns ju många bra, många dåliga engelskmän liksom. Vad får vi då? England? England, ser du? Nej! Nej! Åh, herregud. Jag trodde det var Philips. Jag tänkte, white man. Jag tänkte väl det. Ni såg ju packsen. Vi fick ju Godin så här helt random. Jag vet inte vilket pack det var egentligen. Om det var typ några sällsynta 80. Eller om det var 80 plus pack eller vad det var. Typ tre sällsynta 80 plus. Så, vi har Godin här. Och här ska jag visa
hur jag kan ställa upp ifall det går sjukt dåligt i VL. Nu fick vi live också, vilket ändå är helt grej ifall vi kör typ Iconswap med Serie A. Så jag tänker så här, vart har vi Cuadrado? Ifall det går sjukt dåligt med Lucas Hernandez och så i backlinjen, då gör vi så här, in med Cuadrado istället för Liner. Byt plats på Iero så där. Och sen drar vi in en Godin här. Sen kan vi säkert köpa in en Serie A-målvakt. Eller sen köper vi in en Serie A-målvakt. Typ Handanovic. Så skulle vi kunna ställa upp ifall det går sjukt dåligt. Men just nu föredrar Liner bättre än Cuadrado. Och Godin har inte varit så jättebra för mig. Så vi kommer köra så här. Men det är ändå ett bra alternativ. Och Leiva, jag vet inte. Vi slänger nog in han i någon SBC i framtiden. Men det är så här vårt lag ser ut nu. Jag ska börja köta Weekend League-matcher. Tror jag kommer streama. Vi får se när den här videon kommer ut. Om den kommer ut på typ lördagen eller så. För jag tror jag ska streama idag. Vi får se hur det blir. Men jag ska börja köta mina Weekend League-matcher. Jag kommer inte spela in någonting idag. Alltså, Lucas Leiva. Jag hade ändå varit nöjd med Casemiro. Men det blev Lucas Leiva. Ja, ha det ett bra. Hej då.